3231 i matte 2b och matte 2b vux. Jag vet inte om jag måste räkna kanske med matte 2a och c också. Vänta lite. Nej, det gör den inte. Eh, Okej, okay. bestäm streckorna x och y. Och då blir man frestad att räkna redan direkt och sådana. Men det finns, man kan säga här. att den här Vinkeln är lika som den där vinkeln. Och den här vinkeln, som är 90 grader, är lika som den där vinkeln. Så vinkel, sida, vinkel. Vinkel, sida, vinkel. Det finns där, så de är kongruenta. Det vill säga, att de är exakt likadana. Så den här måste vara 11,0 cm, om vi pratar om centimeter och den här x måste vara 12,8. Men ni, först, ni måste bevisa först att den är kongruenta. Så man måste säga att trianglarna är kongruenta. Varför det? Jag så säger det där V Alltså vinkel, sida, vinkel. Den mellanliggande äh, vi, äh, sidan är lika. Vi tar 32 och 32 också därför att det var så kort. Eh, ska vi titta på eh, beräkna vinklarna x och y. Säger den. Och Det måste vi först titta om vi har kongruens. Eh, ska vi se, den här sida den här är likadana som den där sida Och den här sida äh, den här sidan, förlåt, är lika lång som den här sida och Den här sida är lika lång som den här sida Och mellan dem, den vinkel mellan dem är likadana, lika stora. Så det måste vara tre är lika... Är... Uh -huh, inte lika. Kongruenta. Motivationen har vi sidan, vinkel, sida. Alltså vinkel emellan. Nodo. Då do är de... Det vill säga var inne är 80 grader. Alltså den här sidan finns 80, så det måste vara att den här sidan finns 80 där. Och x, och så länge de är likadant så det måste vara här 65.